Detta är alltså 2,5 år sedan, det var innan vi kom in i riksdagen. Sen är hela händelsen väldigt, väldigt olycklig, men i detta fallet tycker jag faktiskt det borde räcka med en skarp varning eller tillsägelse. Hur ser du på Kent Ekeroths agerande? Han filmar ju ändå det som hände. Ja, men får man ju säga att det är ingen raket för att göra på det viset, men samtidigt är det ju bra, för då har vi det verifierat att det verkligen har hänt. Bör de uteslutas ur partiet? Det är den inställning vi faktiskt har. Den har vi ju officiellt antagit nu efter Åkessons uttalande bara för några månader sedan. Så att i det fallet, ja, svar ja.